Han startat. Jo. Han ska klyva Tvettes absoluta favoritkvist. Den ska gå rakt av. Den är jättetjock. Det största träd någonsin vi har skådat. Det är en ek. Även kallad bok. Här har en provhugg någonstans. Detta är då ett körsbärsträd. Skulle jag vilja påstå att det är någon form av körsbär. Som är inne på refrängen. Den har jag sjungit på refrängen, det här. Det ser lite mört ut, det trädet. Och då ska vi se vad Jonas... Det är ett hugg som gäller. Vänta nu Jonas. Ja, vänta. Jag vill inte stå på den sidan för att du tappar yxan. Kapar har ett ben istället. Då kan jag visa upp vad ni har gjort. One shot! Ja, vi har förbrukat ett stycke klyvstock. Alltså, kan man komma och klyva? Nu är det Jonas tar. Ja, oja. Koncentrera dig Jonas. Ta nu i. Andreas, jag tror du måste hålla den här. Ju högre du träffar ju bättre. Och så ska det vara... Ja, det blir lättare för dig. Inte den. Den vinkeln är fel. Det är snävinkel. Kolla här. Akta, jag kan här med yxan. Okej nu. Okej. Snett. Så är jag. Var ska jag träffa på? Ja, mitt i. På döden. Vad dödar han? På mitten kanske? Och kötta. Måste du vara vida ben. Där ja. Och så ett steg. Där. Ta nu lugnt. Du kan träffa dig själv. Lite åt vänster. Ska jag göra det? Kan jag tycka så att du ska. Med bättre precision än jag. Den här. Nej. Det håller inte så att gå. Nej, jag gjorde fel. Ja, det gjorde du. Ja! Kötta! Oj! Kötta då! Visa vad du är! Japp! Där! Fan! Ja.